Om vi tittar specifikt på vad vi gör för närvarande så är det ju att vi börjar aktiviteterna på i Kaunisvaara. Det vill säga vi har byggt isvägar eller förberett isvägar så att vi kan börja köra lastbilar och börja arbeta för att då förbereda första steget. Det är att avvattna delar av Tapolimyren och förbereda för byggena som ska igång till våren och sommaren. Så det är de konkreta sakerna vi gör och det börjar nu bli mer och mer folk eller komma folk ut i Kaunisvaara som ska göra de här jobben. Parallellt med det så jobbar vi ju då med Trafikverket och myndigheterna avseende transporterna. Hur vi ska få minsta möjliga påverkan från de transporterna som då ska gå från Kaunisvaara till Svappavaara. Där har vi en bra dialog med Trafikverket och andra myndigheter. Så det är sånt som pågår parallellt med det hela. Direkt inflytande på bostäder och annat i Pajala eller i området. Det har vi ju inte, men det vi har ju ständig dialog vad vi kan bidra med i de här områdena. Men det är ju inte vår uppgift, utan det är ju då mer kommunen och andra privatas intressen att se till att det finns bostäder då i den omfattning som kommer att behövas. Men det är ju en dialog där som är allting annat när man gör en sån här stor sak. Det är ju en samhällsomvandling vi talar om i det här området. Vi har ju en dialog med LKAB och jag menar, det bekräftade ju Lars-Erik Aro i samband med första spadtaget i Kaunisvaara den 20 december. Och den är ju just hur vi gemensamt ska kunna förstärka eller få myndigheterna att förstärka Malmbanan från då Svappavaara ner till Narvik. Det är också en dialog med LKAB hur vi kan bäst lösa den omlastningsstation vi har i Svappavaara. Så vi har en mycket bra och konstruktiv dialog med LKAB i de här frågorna. Det har ju aldrig varit frågan om att använda LKABs terminal i Narvik, utan vi ska ju bygga vår egen terminal i Fagernäs. Så att det är ju mer att samordna så att vi inte stör varandra på Malmbanan. Och det är ju då framför allt att få myndigheterna att öka investeringarna så att våra plus all den annan kraftiga ökning av trafik fungerar på Malmbanan. Det vi gör är ju att inledningsvis kommer ju huvudparten av de som jobbar vara genom de entreprenörer vi jobbar med. Nu börjar vi ju samtidigt bygga det team som en gång ska driva gruvan och då börjar vi successivt att rekrytera de ledande befattningshavarna så att vi sen kan under en period bygga upp då inom alla specialiteter och utträna de som behöver träna. Så det är ju en plan vi har på hur det ska ske då så att vi slutet 2012 ska ha den arbetskraft som behövs som ska kunna driva och sköta gruvtruckarna, sköta processanläggningen, elektriker och liknande och så andra specialister. Så det är ju en viktig del i hela det här projektjobbet att under den här perioden anställa och utbilda folk.